alle de historiene vi skal fortelle i dag handler om det å komme til Norge. Lille fötter, ett hjärta fan klättra på min hatt. Så inte det och regne och fötter med handat. Så kom sol var och skynte på min hatt. Och arresterte ett hjärta som klättra, klättra på min hatt. Dagen är så tjock medan du måker. Och du följer du har mått den här åker. En gång mötte en fyr som bodde på ett väldigt rart asylmottak i ett sted som heter Bø. Det är så att varje gång jag säger Bø till folk, typ, vet du hvor, har du hört om Bø? Så tänker jag. Men noen er sånn jeg sier Bø, så tenker de asylmottak. Ikke sant? Sånn som vi hører hjem i alle land, vi alle land i alle land, for alle som spiller vi band, vi hører.